skulle jag ha lite problem med koreografin själv. Shine, let it shine. Så man tillbaka där. Nu ska vi se om det funkar. Tror ni att de kan det här nu? Nej! Inte? Vi kollar. Vi tar bara, vi tar en refräng bara, så börjar vi gunga lite. Lycka till! Thank you.